Och är du duktig på det eller? Nej, det är jag inte. Det är fejkat. Ni har varit och rest ihop nu här och ni reser fortfarande på TV. Hur är det? Vad kan man säga till dig, Ola? Vad är det värsta med att resa med Morgan? Ja, vad är det värsta? Jo, han snarkar så för jordet. Han gör det. Han har ju en snarkar-aura kring han sig, snarkar, tycker jag. Men delar ni rum då? Det eller? Händer. Ja. Oftast har vi varsitt rum. Men det händer att vi har dubbelrum. Ja. Till och med delar säng ibland. Så sängen är väl ganska bred, kan jag säga, som tur är. Och då finns det ju regler att följa då, va? Morgan får hålla sig på sin sida och jag på min sida. Och så bäddar jag upp med mycket kuddar emellan och så får han drömma om något annat. jag har inga svårigheter att respektera det heller. Du, vad är det värsta med att resa med Ola Conny då? Nej, jag vet inte. Det har inte varit några större problem. Du klagar över att jag går upp för tidigt och han vill lägga och dra. Jag känner mig att jag vill liksom äta frukost. Jag är så himla hungrig. Ja, du har bra, du har bra metabolism, Aura. Ja. Ja, ja. Det är tydligt. Men nu har ni varit ute och ni åkte genom hela Europa då, i en bil som du körde. Ja. Vad gjorde du då? Du satt och sov mycket eller? Nej, jag är coachbiker, vet du. Jag får ju sitta och läsa vad han ska köra här. Och är du duktig på det eller? Nej, det är jag inte. Det är fejkat. Det är fejkat. Det förekommer en del fejk, ja. Jag har ganska bra koll på läget, men jag känner att jag får lite panik. Då börjar jag bli stressad och så är jag högröstad och inte själv på morgonen. Man blir jävligt bestämd. Mm. Och frågar, okej, kolla skyltarna då. Var är vi någonstans? Men det är ju du, Nippy, för jag kör. Jag kan inte hålla ordning på allt. Och då gör Morgan, ja, vi ska åt höger. Är du säker på det? Ja, det är åt höger. Det är ofta åt höger. Men det är väl rimligt. Vi tänkte vi skulle göra så efter.